Tekniska verken, ett kommunalt bolag, ägs av Linköpings kommun. Den erbjuder infrastruktur och avlopp och avfall med energilösningar. Affärsområdet vatten förser mer än 150 000 Linköpingsbor med dricksvatten. Se till att det färska vattnet når alla våra konsumenter dygnet runt, året om, utan något avbrott. Affärsområdet vatten behöver förnya vattenledningar samtidigt som staden växer. Och det är därför det är viktigt att vi gör rätt ledningar i rätt dimension som håller i framtiden också. Vi har haft ett långt samarbete med Tekniska verken. Jag började jobba med dem 2011. En hydraulisk modell över vattenledningsnätet. Och även koppla det då mot övervakningssystemet så att modellen blir en online-modell då, som får verkliga mätvärden in som randvillkor hela tiden. Då. Vi har ett långt samarbete med Schneider Electric ända sedan de köpte upp den här programvaran som numera heter Water Simulation. Fördelen för Tekniska verken med att använda EcoStruxure Water Advisor Water Simulation är att i och med att modellen är online och kopplad mot mätvärden så blir det hela tiden det verkliga svaret på hur vattenledningsnätet ser ut och det baseras på, ja, på mätvärden helt enkelt. För det är en programvara som möjliggör på ett tidseffektivt sätt att svara på de frågorna som våra kunder har när det gäller vattenledningsnät, både om det är gäller nuvarande status, det kan röra om man kan gå ner i dimension på någon ledning eller stänga av någon sträcka. Till större framtida frågor angående demografiska förändringar, möjlighet till reservvattenförsörjning och så vidare. Vattenmodellen och fungerande mjukvara är avgörande verktyg i tidig planeringsskede. Med data från våra mätare på nätet anslutet till modellen, vilken kalibrerar och validerar modellen i realtid som ger en verklig bild. Vi använder online-modell bland annat för att förutsäga och bedöma risk för tryck eller flödesvariationer vid bland annat planerat stor ventilbyte på en huvudvattenledning. Vi ser att modellen blir ett viktigt verktyg i vår jakt på vattenläckor. Effektiviteten ökar med rätt resurser och kloka beslut. Tillsammans med våra kunder tar vi hand om och nyttjar jordens resurser på ett bättre sätt med mera nytta och mindre påverkan på miljön.